Vårt första steg mot bilen, ja vi var på väg. Jag sa, har vi nu allt med? Och du bara teg, du kolla väskorna igen ett varv. Men inte var det mer med det. Nu fick vi ändå stanna bil. Fast vi redan kört många mil. När vi plötsligt märkte att baksätet är tomt, så tomt. Just när man är på resan, just när man kommit iväg, just när man inte orkar bör i sväng. Sen om vi har glömt barnen igen, orkar liksom åka hem och hämta dem, bara sväng om. Det är nog saken lätt hänt att man har glömt barnen igen. Sorry nu att jag inte har koll på varje liten detalj. Tydligen ska jag ha minnas allt. Nå, inte sa jag det heller. Jag hade ju packat passen. Vad mer kan du begära? Och sen jackor om det blir kallt. Jo, men inte var det handlar om nu. Och du sa ju det skulle vara kul ibland. Och att göra något på tu man hand. Och så gör det faktiskt någonting att baksätet är tomt, så tomt, tomt, så tomt. Just när man är på resan, just när man kommit iväg, just när man inte orkar bör i sväng. Sen om vi har glömt barnen igen, orkar liksom åka hem och hämta dem, bara sväng om. Det är nog saken lätt hänt att man har glömt barnen igen. Men kolla igen, kanske under säten. Nu hade vi väl dem på bensinstationen. Nå jag kollar in i bagageluckan min. Ser du vill ha dem under rullväskan din. Jo, nu vet jag här nu. Just när man är på resan, just när man kommit iväg, just när man inte orkar bör i sväng. Sen om vi har glömt barnen igen, men de är så små, så det händer då och då, ja nå. Det är nog saken lätt hänt att man packar ner barnen igen. Just när man är på resan, just när man kommit iväg, just när man inte orkar bör i sväng. Sen om vi har glömt barnen igen, men de är så små, så det händer då och då, ja nå. Det är nog saken lätt hänt att man packar ner barnen igen. Jo, Packa ner barnen igen. Jo, nu händer det. Jag hade en kompis som packade ner barnen, så kunde han checka in dem och så behöver han inte ta med dem in i planen. Jo, gick ju bra.